heter Kalle Melin och är hantverksforskare, timmerman och doktorand vid Göteborgs universitet och även projektledare för historisk timmermanskonst i Lunds stift. Jag ska prata lite om hur man kan använda heritage science både vid rekonstruktion och restaurering. Och sedan många år så håller vi på att rekonstruera Södra Råda timmerkyrka som brann ner 2001. Och byggnaden planeras vara klar 2021 och därför har vi börjat planera för en eventuell fortsättning med komålningarna från 1323. Och inte då för att återskapa det som är försvunnet utan återskapa kunskap om hur de var gjorda och använda den tidens tekniker och materialer för att kunna återskapa dem. Så att vi har ju massor med bilder av originalet som Hans Petter Hedlund, konservatorn, tog när han gjorde vid dem på 80-talet. Men det finns ju även medeltida illustrationer som visar hur man gick tillväga när man målade. Och det finns ett antal medeltida skrifter som beskriver recept och tillvägagångssätt. Och så kan man kombinera det här med moderna metoder. Så här är faktiskt en bild när Kai var nere hos Skånes målerikonservatorer och tittade på kalkmåleri. Men man kan även göra något liknande då på måleri på trä. Så att för att få ihop ett sånt här projekt så måste man ju då få ihop väldigt många kompetenser som ska samverka och liksom förstå varandra och ställa samma frågor. Och det är kan ju vara lite av problemet. Och jag tänker man ska undvika genvägar och killgissningar. Här är en bild från Dädesjö kyrka. Och där har vi Hans Petter Hedlund. Han står och tittar på den här fantastiskt släta fina måleriet. Som alla kan se att var enkelt och bra det har varit att måla på sån flat yta. Men använder man då lite enkelt släpljus så ser man att den flata ytan är detta. Så att därför så har vi ju i Södra Råda då tillverkat allting på medeltida vis som vi har tolkat det. Så att när det blir dags att göra någonting där så utsätts man för detta och inte för hyvlat material. Och nu hoppar jag till nästa exempel här och det är Lyngsjö antemensale från 1100-talet. Och det finns ett 40-tal gyllene altare i Norden, eller kända, en del bara fragment. Men det är Lyngsjö ett av de få som finns bevarade på den kyrkan där man tänker det har skapats. Och det är behov av konservering. Det konserveras på 50-talet av Lovisas kollega på LUHM. Men nu har det gått ett tag och här kan man ju då se det. Det ser väldigt platt ut, även det på alla bilder. Nu funkar det inte just den grejen. Men i alla fall så har vi gjort en 3D-modell av den så att man kan se och tillgängliggöra som ligger på nätet. Så man kan se liksom att det är väldigt inte platt. Men då tänker vi också i det projektet för att kunna konservera det på bästa sätt så måste man ta in olika kompetenser för att förstå hur det är gjort. Och vi har tänkt använda då Teofilus beskrivningar nästan som en fiktiv rättegång. Att man ser liksom, han har sagt så här ska man göra, gjorde de så? Och då har vi tänkt samarbeta med Danmarks nationalmuseum och Kai och hans kollegor och Lovisa liksom göra något mer spännande av det. Och det vi har kommit till hittills är att vi har startat klimatmätningar men vi gör med en massa andra undersökningar av just den kyrkan för att förstå helheten. För att man tror med största sannolikhet att kyrkan har haft den här antemensalet från början för att koret har dubbla fönster vilket är väldigt ovanligt. Och det är ju bra med tvärvetenskapligt samarbete men det som kan vara svårast är ju det här att vara en god beställare så att det inte bara blir mångvetenskap av det hela i slutändan utan
den som då leder av projektet eller lite så måste vara extra till vad är det man vill få ut så att man gör rätt analyser. Sen att det blir mångvetenskap behöver inte bli någon nackdel. För att och då tycker jag att heritage science kan med fördel användas både vid rekonstruktioner och konserveringar. Och även om tvärvetenskap är målet så är mångvetenskap ofta en positiv synergieffekt. Och det är väldigt positivt att tillgängliggöra allt det här man får fram till allmänheten. För de är ofta mer intresserade av nördfakta än man många gånger tror. Och man måste vara tydlig i vilka frågeställningar som ska besvaras. Så att det inte blir disciplinsförbistring. Och där hade jag 15 sekunder kvar, vi är klar.